I set up a foundation in Ukraine before Ukraine became independent of Russia. And the foundation has been functioning ever since. And it played an important part in events now. Ja, kära vänner. Fantastiskt. Intressant. Mm. Vilka tider det är alltså. Ja. Mycket som går igen i tidens grum som mögel stiger fram ett skrämmande fantom. Ja, just det. Det var Stigbjörn som skrev det. Nej, det var inte det. Det var Karl Gerhard, ökända häst. Konstigt hur det kan bli här i världen. Ja. Det går så där för den djupa staten. Mm. Vi måste snart kunna utgå ifrån lite att det nog existerar trots allt. Alltså oavsett vad svenska medier säger eller inte säger. Jag tror det. Jag tror att de flesta börjar inse att det här handlar om folkbildning. Folk måste förstå. Men man måste förstå tillräckligt mycket så att problemformuleringen blir värd sitt salt, så att säga. Det är ju det. Alternativ. Media, altanmedia till att sitta på läktaren och glor bara. Oh. Pratar inte om rätt saker, konstigt. Ja, oh. Oh, speciellt. Det måste man ju säga. Ja. Konstigt allt det här. Vi skriver den 24 maj 2023. Det är piglördag. Gubevars, och det är dags för ett onsdagsmys. Ja, vad ska man säga? Inte ett öga i torrt. Inte ett öga i torrt. Det verkar gå så där för svenska mainstream-medier och alternativmedia. Ja, de verkar mer eller mindre handla under tvång. Mm. Det är ju så. Mm. Investor, ja. Speciellt. Mm. Måste man säga. Monetär mekanik. Geopolitik, fågelperspektiv, men då måste man ju ha referenspunkterna förstås, det är ju det, då måste man ju känna till saker så här i dagarna. Ja. Är det nog bra att kolla in de här föreläsningarna faktiskt på YouTube. Ja. De där kanalen eller de här plattformarna jag startade underrättelsetjänsterna. Mm. Amerikanerna kör ju liksom lite grann på eget bevåg utanför då de här gemensamma plattformarna. Men handlar det om opinionsbildning så är det väl frågan om var någonstans måste man lägga insatserna. Går det att lägga insatserna på att värva nya förmågor i det egna omklädningsrummet, så att säga? Det kanske inte går så bra. Får nog finnas i att föra slaget där slaget kan föras, det vill säga där motståndet finns. Mm. Det är ju lite så också, men det går inte riktigt att säga på det viset. Ja, och ni är helt fantastiska.
Det är bara så nu. Ja. Det är ni. Ett jättetack för gå över på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni har fördjupat er på karlnorberg.se och att ni fortsätter med det. Ett jättetack för att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Underpoddarna. Musikusken. Mm. Det är speciellt nu. Martin känner sig som en turist hemma i stan. Ja, jag vet inte. Det är väl speciellt. Mm, anledningen. Konstigt. Cornelia åker väl på en hitpiece där från Nya Dagbladet som hörde av sig både till mig och Martin igår också. Och sa att de hade intervjuat Cornelia. Intervjun i fråga påstår Cornelia inte ägde rum på det viset. Hon sa nej och ville inte medverka. Mm. Ja, lycka till Nya Dagbladet säger jag bara. Jag brydde mig inte om att spela in där. Martin spelar såklart in. Men... Mm. Ja, vi får väl se vad det blir av det där. Ja. De har ju inte så mycket att välja på längre heller. Vad ska de säga? De ska skita i monetärmekaniken kanske. Ja, det verkar inte så viktigt. Geopolitiken är inte heller särskilt viktig. De historiska perspektiven i de här sammanhangen är heller inte viktiga. Det är visserligen så att det tas upp i en växande omfattning och betydelse. Men ändå så är det inte så viktigt så att altanmedia behöver agera i saker. Nej, det går att skrika. Det är invandrarnas fel fortfarande. Och kommunism och sådär. Mm, det löser allting. Mm. Jag vet inte. Ja. Och Ingvar Carlsson där kom med en bok. Han pratar om döden i den där boken och folk som har dött då. Mm. Under hans politiska karriär eller vad man ska kalla det för. Och det verkar lite konstigt så där alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Jag räknar upp en massa folk. Vi kommer tillbaka till det där. Men det är ju kanske det som inte står som är själva poängen. Snarare. Mm. För alla de andra dödsfallen som man räknar upp i artikeln i dagens Svenska Dagbladet. Det är väl... det saknar liksom samband. Men det finns ju en nådpunkt i det där. Ja. Och den här nådpunkten väcker alltså frågan. Är det väldigt troligt att Ingvar Carlsson som statsminister glömde bort då Bernt Carlsson som dog i Lockerbykraschen? Man skulle kunna tänka sig att eftersom de stavar namnet likadant så att säga så... Ja... Det kan ju vara en anledning att han kanske kunde komma ihåg när vi förutom att han var FNs vice generalsekreterare och en megapamp inom den internationella socialdemokratin och så vidare och så vidare och var väl sa så här då innan han klev på det här Lockerbyplanet så att han var en av fem personer som kände till vilka som låg bakom mordet på Olof Palme. Mm. Och den här figuren glömmer alltså Ingvar Carlsson helt bort då. Mm. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det verkar ju inte så där supertrovärdigt. Vi kommer tillbaka till det där. Men han är ju ganska så där rigorös annars i sin beskrivning när det gäller hur de andra politikerna, statsmän, tjänstemännen har... gått hädan då. Ja, men någon djupa staten finns det ju inte förstås. Det är ju det. Det är ju ett problem. Och när Per Albin dog där på Ålstens tunnelbanestation där.
Eller om det var spårvagn på någonting eller? Ja, det var där i alla fall. 46, ja. Dog i Per Albin. Det som inte framgår när Per Albin dog, det pågick ju en massa grejer då. Det här var ju i anslutning till slutet på andra världskriget. Det hände ju en massa saker. En sak pågick för fullt alltså. Det var den här Bosch-affären och en kedja av händelser som, ja, med en komplicerad intrig då i de här sammanhangen som vanligt då, som utspelar sig under åren 39-50, som blev, den blev allmänt känd i augusti 45 då USA anklagade bröderna Jakob och Marcus Wallenberg och Stockholms Enskilda Bank för att ha varit bulvaner åt Bosch-koncernen under världskriget, allt i syfte att göra lönsamma internationella placeringar genom att skydda de tyska dotterföretagen för, från konfiskering. Det där är lite mer komplicerat än så, men i alla fall, det här är Wikipedia-varianten. I USA blockerade de amerikanska myndigheterna och argumenterade för en svartlistning av såväl bröderna som banken. Och det är bara att googla Bosch-affären så hittar ni det där. Men det är naturligtvis lite, kan man lite mer så, det här står ju till exempel inte vilka som skötte det här försvaret, det var bröderna Dahl då, och så vidare, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är ju det där alltså som är lite eljest hela tiden som kommer tillbaka, va. Och man kan ju undra liksom, för Per Albin då, var inte det viktigt det här med Investor på den tiden? Var det oviktigt? Kanske han hade glömt bort det också. Ja, jag vet inte. Kanske det. Kanske inte det. Det är utlämnat där också. Det är där, det utlämnar saker. Ungefär som Ingvar Carlsson glömmer bort Bernt Carlsson. Lite grann sådär. Men vi kommer tillbaka till det också. Lite speciellt alltså. Och den här Bernt Carlsson då. Ja, vad ska jag säga egentligen? Men det är ju inte så svårt att få ihop honom med Lockerbie Dogan, så det får man ju, det klarar de flesta av i alla fall. Och det kan vara så att man rent av lyckas få tag i libyerna och får in det där då. Och den här bomben, ja, eller ja, vad det nu var då. Jag tror att man kan komma till Telub-affärer där också. Ja, det tror jag. Jag tror man kan komma till Växjö och Eksjö och de här grejerna också. Jag tror det. Jag tror man kommer in på Boforsaffärer, vapenaffärer, vapenhandel i det här. Ja. Gandhi-familjen. Gandhi-familjen. Palme. Palmedutt kanske. Sydafrika. Ja. Väldigt, väldigt konstigt alltså. Ja. Det går igen nu alltså. Och som sagt, det är inte alltid vad som skrivs som är det anmärkningsvärda, utan det kan även vara vad som inte skrivs alltså. Det är alltså inte så trovärdigt att Ingvar Carlsson glömde bort Bernt Carlsson i de här sammanhangen. Jag tror han måste, det var ju ändå mycket media på drag kring det där med Lockerbie, vill jag minnas. Ja, etablerandet av just det, terrorismen, ja. Den som man skulle föra krig mot sen också. Ja, inte minst mot Libyen. Ja, det är speciellt. Speciellt alltså. Och det amerikanska valsystemet, det går så där. Det går så där alltså. Och den här domaren som dömde till nackdel för Carrie Lake. Fast alla kan se att det var inget
schysst val. Ja, förtroendet för det amerikanska rättssystemet. Kan det vara så att man från befolkningens sida kommer snart att kräva att nu gör, måste vi göra någonting åt det? Då får väl fan militären agera. Ja, för det döms ju hur tokigt som helst nu. De verkar helt enkelt inte kunna hantera det där. De verkar inte vara byxade. Nej. Det ser ut som det skulle krävas militär hjälp precis på slutet där. Mm. Underlivsporslinet, han verkar inte riktigt redig. Hillary säger att han är ja, inte så spänstig i det intellektuella steget längre. Nej. Det kan ju kanske stämma, vad vet jag. Här hemma får vi hålla oss på lite mera vardaglig nivå alltså. Det är nödvändigt fortfarande. Och folk är inte intresserade av annat än sin egen plånbok. Och det är ett problem alltså. Det är ett problem. Inte minst för omvärlden. Med det. Kraftigt höjd elnätsavgift i delar av Sverige. Den kommer att höjas mellan, ja, den så kallade elnätsavgiften har höjts mellan 20-30% på ett år i vissa kommuner. Ja, och det är liksom transporten av elen via nätet. Det är ju konstigt alltså. Vad är det som har hänt? Har motståndet ökat i ledningarna? Eller vad är det som gör att det blir så där? Det är en märklig fråga. Hela den här historien med den här ja, produktionssidan och den här ledningen och den här mystiska säcken. Och sen utgående ledning då som går till konsumtion. Det där verkar jävligt konstigt. Ja. Verkar svårt. Mm. Men hur ska man få folk att förstå? Ja. Hur ska man få dem att förstå? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Helt plötsligt blev alltså motståndet i elledningarna större. Det här med Ohms lag, ja. Det är som det är. Mm. Och ja, konstigt alltså. När före detta vdn för Twitter jaktar. Mm. Säger som John F. Kennedy sa att man ska splittra CIA, NSA och FBI, men han sa väl det mest om CIA tror jag, och kanske om FBI också, i 1000 delar och sprida dem för vinden. Mm. De verkar ha lagt sig i en massa saker. Mm. Och några åtal i de vanliga domstolar verkar det inte bli av. Nej. Mm. Ja, är det så att det här är en ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt, ja, då är ju militären med alltså. Annars hade det inte gått sådär. Då är väl i och för sig princip då. Mm. Då är väl i princip då någon annan president än Joe Biden då, kanske. Ja. Han är han kanske är residenten då alltså. Eftersom han residerar i Vita huset, men i övrigt så har man nog en krigstidspresident eller krigspresident eller ja, jag vet inte, någon form av krigstillståndsbaserad företeelse i alla fall. Ja. Det där är ju konstigt och Elon Musk, han tycker det verkar liksom anmärkningsvärt men bra naturligtvis. Ja. Det är väl aldrig så att den här Twitter vdn då före detta har twittrat eller kvittrat kanske, ja, som en kanariefågel. Kan det vara så? Jag vet inte. De här visselblåsarna, är det nu de kommer? Det var ingen av dem som var förutseende nog att förstå att fan, det här kommer skita sig, det är bättre att förekomma än att förekomma. Så det var ingen som hade någonting att berätta som kom på det. Nej. De visste kanske inte vad de hade gjort själva, så det gick inte att göra någon bedömning av situationen. Nej. Eller också gick det ju att göra en bedömning, jag vet ju inte. Så frågan är hur mycket man vet.
i förhållande till vad man talar om och att man vet. Men det kanske också handlar om folkbildning. Att göra det här smältbart. Så att människor kan visualisera utifrån orden. Mm. Se bilden, insikten. Mm. Ja, man vet ju inte. Ja. Det är ju... ja. Udda kanske. Ola Larsmo är ju en gammal favorit som vi har stött på i olika tillfällen. Och nu är han i DN och orerar. Och han är en sån människa som inte tycker att djupa staterna existerar överhuvudtaget, som jag har förstått saken i alla fall. Och ja, Ola Larsmo, historieskrivningen är ett vapen i kulturkriget. Ja, det kan man ju säga. Den djupa statens kultur är ju en kultur och människorna i samhällets kultur är en annan. Mm. De har liksom olika målsättning och människorna i gemene samhället har inte så stor aning om vad djupa staten håller på med och har för avsikter med allting som sker. Mm. USAs strid om vilken historia som ska få beröras i skolan är ett led i det tröttsamma kulturkriget. Där är vi inte än i Sverige, men politiker längst ut till höger har också här proklamerat att det totala kulturkriget, ja, det är ett faktum alltså. Alltså gäller följande: håll hårt i fakta. Ja, ifrågasätt inga fakta. Och ring högt i frihetsklockan alltså. Om politiker börjar få idéer om vilken historia som ska få berättas. Ja. Det är vad vi kan lära av exemplen Florida och Polen. Mm. Det gäller att tänka lite här kanske. Inte så mycket att tänka, men i alla fall. Ja. Ja. Herr Alén undrar om Ola Larsmo verkligen är så dum som han framställer sig. Och det är naturligtvis, det kan vi inte veta, men man kan väl tänka så. Har man jobbat då, så att säga, ja, på den bogen då? Ja, som sagt, ja, och enligt svensk altan- och vardagsrumsmedie så finns den djupa staten nu nästan överallt förutom i just Sverige. Mm. Ja, det är ju liksom lite det som är frågan alltså. Och det här blir ju knöligt då med, ja, medierna och hur det här har liksom gestaltat sig över tid. Vem har sagt vad och varför? När? Ja. Och vi kommer då till den här Ingvar Carlsson-storyn då. Och det är ju lite udda alltså. Vad är det egentligen som berättas och varför glömmer Ingvar Carlsson det här? Och den här Bernt Wilmar Carlsson, Bernt Carlsson alltså, född 21 november 38 i Stockholm, död 21 december 88 i Lockerbie. Ja, undrar om inte jag vann junior-VM den dagen faktiskt, tror jag. I styrkelyft, har för mig. Mm. Skottland var en socialdemokratisk politiker med internationell inriktning. Carlsson gick med i SSU då han var 16 år gammal. Han läste ekonomi i Stockholm. År 1970 blev han internationell sekreterare i Socialdemokratiska partiet. Mellan 76 och 83 var han generalsekreterare för Socialistinternationalen och chefredaktör för Socialist Affairs i London. Han var 83 till 85 ambassadör vid utrikesdepartementet med ansvar för icke-statliga organisationer och 85 till 87 statssekreterare i jordbruksdepartementet med ansvar för nordiska frågor. Från 87 och till sin död var han biträdande generalsekreterare i FN och Namibia-kommissionär. Han omkom i Lockerbie-kraschen då Pan Am Flight 103 sprängdes i luften över det skotska samhället Lockerbie på väg till New York för att delta i undertecknandet av avtalet om Namibias självständighet. Bernt Carlsson är gravsatt på Bromma kyrkogård alltså.
Den här figuren då, den glömde helt enkelt Ingvar bort att prata om, va? Och jag tar ett stycke ur den här artikeln då, från efter bara ett år i Lund, där Ingvar Carlsson alltså hade gift sig med grosshandlardottern Ingrid Melander vid 22 års ålder. Då blev han alltså uppringd av Olof Palme, som redan hunnit jobba några år hos Erlander och som efterträdde Per Albin. Han och Erlander ville ha förstärkning i statsrådsberedningen. Och ja, Ingvar Carlsson säger då, jag tyckte ju inte själv att jag var riktigt mogen för det här, men tack vare både Palme och Erlander så växte jag in i rollen relativt snabbt. Steget in i politikens innersta rum hade tagits och ja, där skulle han bli kvar i 4 decennier. Med Ingvar Carlsson på plats bestod statsrådsberedningen av 5 personer. Han själv, Tage Erlander, Olof Palme, vaktmästaren Tage Holner och sekreteraren Maria Nyström. Idag jobbar över 200 personer där. Men efter första året uppstod en tvekan. Det akademiska livet i Lund hade varit en drömtillvaro, och beslutet att lämna den akademiska världen för politiken hade inte satt sig helt. På Palmes inrådan åkte han därför till USA för att studera ett år till. Alltså. Ja, och då hamnade han direkt i valrörelsen mellan Kennedy och Nixon. Och han satt och klistrade kuvert i demokraternas lokaler. Det verkar ha haft ett nära samarbete där. Alltså. Ja, där han bodde då, och det dröjde inte länge, ja, innan han kände att ja, det här var rätt alltså. Och det blev aldrig någon akademisk karriär därför då. Nästa dödsfall skedde 61, några månader efter att Ingvar Carlsson valts till SSU-ordförande. Den svenska generalsekreteraren i FN, Dag Hammarskjöld, dog i en flygkrasch på ett fredsuppdrag i Afrika. Hur var det med det där? Ja. En händelse som än idag inte har fått ett tillfredsställande svar. Det blev en chock för mig, säger Carlsson, som deltog i hedersvakten när Hammarskjölds stoft landade på Bromma. Entusiasmen och förhoppningarna knutna till USA skulle också komma att grusas några år senare till följd av 3 mord och ett krig. Det tändes ett väldigt starkt hopp hos mig och många unga med Kennedy. Men sen mördades han, och senare hans bror Robert, som jag tror var en ännu större förlust politiskt. Tillsammans med mordet på Martin Luther King och Vietnamkriget tryckte det ner mig ganska ordentligt. Överklasspojken Palme och arbetargrabben Carlsson fann varandra snabbt under Erlanders vingar. De hade gemensamt att båda hade haft tuberkulos och förlorat sina papper tidigt. Erlander var en sorts andra far för oss, inte bara politisk lärofader. Idag är Ingvar Carlsson den sista länken till den gamla socialdemokratin. Och frågan är om den här gamla socialdemokratin verkligen var så där supersnövit. Så, ja, de hade inte så mycket att göra med Investor helt enkelt och den djupa staten. Sista länken, är det rent sen efteråt eller? Alltså inte, det är inte den här. Jag vet inte. Ja, det är få personer som finns kvar i livet som har arbetat med en statsminister som tillträdde 46. Och Erlander är inte bara den längst sittande statsministern Sverige har haft. Han lärde även upp ytterligare 2. Tillsammans skulle de 3 inneha statsministerämbetet i 50 år och varit partiledare, eller 40 år och varit partiledare i, ja, 50. 1965 valdes Ingvar Carlsson in i riksdagen och 2 år senare blev han statssekreterare hos Erlander. 1968 blev det den sista valrörelsen och Socialdemokraterna fick över 50%. Året därpå avgår han efterträds av Olof Palme. Ingvar Carlsson blir nu statsråd och efterträder Palme som chef för utbildningsdepartementet. Under de här åren är det många som dör. Robert Kennedy mördas 68, den jugoslaviska ambassadören mördas på ambassaden i Stockholm. Kungen avlider 73. 2 år senare dödas 2 tjänstemän och 2 terrorister på den tyska ambassaden i Stockholm. Terrorism, ja. Jag börjar se ett mönster att det var progressiva ledare som mördades, säger Ingvar nu. Ja, och 76 avlider textilarbeterskan Ida Carlsson, 83 år, Ingvar Carlssons mamma. Det var mycket smärtsamt, jag sörjde henne djupt, men på det normala sättet.
Ingvar Carlsson och Olof Palme pratade aldrig om hur länge de skulle hålla på med politik. Det var tabu. Eller tabu. Ja, jag tänkte jag håller på så länge Olof gör det. Jag hade en vag tanke att nu gör något annat då, utanför politiken före pensionen. 84 sker ett mord som både Olof Palme och Ingvar Carlsson fick en tankeställare av. Alltså. Den indiske premiärministern Indira Gandhi mördas. Kanonaffärer, säger vi. Tänka sig. Jag börjar se ett mönster. Ja, som sagt. Att det var progressiva ledare som mördades. Ja, ja. 1985 började jag jobba på nyhetsbyrån TT. Några veckor senare dog Tage Erlander. Och ett av mina första jobb var att följa kortegen med kistan genom Sverige till Ransäter i Värmland. Olof Palmes bil stannade på flera ställen längs vägen och han gick ut och pratade med människor som stod längs vägen. Mindre än ett år senare var han själv död. Ja. Och jag fick bevaka även den kortegen genom Stockholm. Vid sidan av faderns död är detta den som påverkat Ingvar Carlsson mest. I boken skriver han att det kändes som att drabbas av ett kraftigt knockoutslag. Mm-hmm. Det var obeskrivligt. Själv hade han aldrig haft en tanke på att bli partiledare och statsminister. Nu följde på hans lott att ta över. 91 sker ett nytt mord. Ytterligare en premiärminister i Indien mördas. Rajiv Gandhi. Ja, men däremellan för så hände väl något där. Men det var ju den där Bernt där. Det var inget viktigt alltså. Nej, tydligen inte. Men Bernt, han hade ju i alla fall, soppan kring honom gick i alla fall ganska enkelt att sy ihop med Indien och de här vapenaffärerna. Konstigt det där. Ja, man vet ju inte. Stackars Ingvar. Ja. Som sagt, tack vare att jag fick efterträda Olof hade jag fått lärt känna Rajiv. Vi kom väldigt nära varandra. Han hade förlorat sin mor och jag, Olof. Hur var Ingvar Carlssons relation till Investor? Eller hur är den? Det är det, va? Det tror vi nog. Ja. Det tror vi. Ja, jag har debatterat det här med monetär mekanik med Ingvar. Fyra ögon inför publik alltså. Han tycker att bankerna ska få göra pengar på det här viset. Det har han sagt uttryckligen. Och jag höll på att säga, men då har ju du sålt det, Ingvar. Men jag hade lovat att jag inte var för jävla elak. Jag fick inte prata om Palmemordet eller då. Nej, just det. Ja. Samma år hamnar Socialdemokraterna Ingvar Carlsson i opposition. Telefonsamtalet från Carl Bildt fick Ingvar Carlsson ändra sina planer en gång. Ett telefonsamtal då alltså. Finanskrisen som mullrat i Sverige några år kulminerar i attackerna på den svenska kronan som George Soros gjorde. Som en kompis med Carl Bildt och som får ändå anses ha haft någonting med ett kvantumfond som låg på SE-banken. Men det kanske inte betyder någonting. Vi får se. Riksbanken chockhöjer räntan till 500%, vilket inte påverkar långivningen och det minsta alltså så. Men det skiter vi på. Den tiden trodde folk på det här. Ja. Carl Bildt behöver Socialdemokraternas hjälp för att rädda svensk ekonomi, skriver man på Svenska Dagbladet idag. Jag satt i halsen. Och det här räddade sannolikt livet på Ingvar Carlsson, vet ni vad? Alltså, för han var i Berlin på ett möte med Socialistinternationalen. Redan där skulle man kunna tänka sig att han borde veta att någonstans liksom sådär vem den här Bernt Carlsson var, men ändå inte på något vis alltså. Och skulle på kvällen den 17 november gå ut och äta middag med en iransk-kurdisk delegation på restaurang Mykonos i Berlin. Men Carl Bildt hinner ringa dessför innan. Han vill att Carlsson omedelbart ska komma hem till Sverige. Det är pronto då vi pratar om här alltså. Den kurdiska delegationen bestämmer sig
för att ändå gå till den här restaurangen. Under middagen mejas de ner med automatvapen av iranska säkerhetsagenter. Frågan är väl, åkte de fast då, eller ja, hur det där nu arrangeras? Händelsen fick ingen större uppmärksamhet i Sverige. Jag berättade inte ens för Carl Bildt eller Bengt Westerberg. De var okunniga om vad som hänt. Min inställning är, när det händer saker så ska man prata så lite som möjligt om det för att inte trigga andra. Mm-hmm. Ja, säkerhetstjänsten var på hugget då, antar jag. Olof Johansson, Bengt Westerberg, Carl Bildt, Ingvar Carlsson, Mona Sahlin och Allan Larsson var ju en liten liga på den tiden. 94 vinner social... Vilka var det som förresten var det här novemberrevolutionen, den här kreditavregleringen? Vilka var det då? Mm. Var det inte någonting med... Så Olof Palme har orkat inte begrepp inte det där, så han överlätt till dem då. Säger... Är det Kjell Olof och... Är det Åsbrink kanske det? Ingvar Carlsson inblandade det där. Jag vet inte. Konstigt. Det är helt öppna uppgifter, så det är bara att titta efter alltså. Ja, och som sagt, 94 vinner Socialdemokraterna tillbaka regeringsmakten, men ja, Ingvar Carlsson hinner inte ens tillträda innan en nationell katastrof inträffar. 852 personer, varav 501 svenska, följer med fartyget Estonia till botten. Nu gör Ingvar Carlsson ett misstag. Han säger att allt borde göras för att bärga fartyget. Jaha. Ja, väl som statsminister får han efter Sjöfartsverkets utredningar klart för sig att det inte går att göra utan mycket stora risker. Beslutet blir att inte bärga fartyget. Ja, det här med att polisen skulle göra en utredning kanske egentligen då, det, och att det inte var Sjöfartsverket som skulle göra det. Sådana här detaljer, det är ja, konstigt alltså. Idag konstaterar han att det var ett av de svåraste beslut han tvingas fatta. Varför han inte berättade när det begav sig att han i olyckan förlorade sin äldsta vän som han känt sedan 8-årsåldern. Vad fan är det för liv jag lever, ställde han frågan till sig själv. Det ångrar jag idag. Jag tänkte att jag som statsminister skulle lyssna på människorna som hade stor sorg och inte prata om min egen. Men nu tror jag, med hänsyn till den våldsamma aggressiviteten som finns, ja, jag får fortfarande hatbrev, att om jag hade känt att jag också var en av dem som hade sorg då, så, ja, och visade det, så hade kanske reaktionen blivit lite annorlunda. Mm. Men vad är de så arga på då? Misstänker de någonting? De här som är arga alltså. Det är någonting som inte stämmer alltså. Ja, tänk vad konstigt. Det var konstigt alltså. Året efter där så, och ja, då sker ännu ett politiskt mord på Israels premiärminister Yitzhak Rabin, som mördas, och med honom går fredsansträngningarna åt helvete. Ja, det var väl aldrig riktigt syftet med Israel, va? Att det skulle vara fred. Det var väl en konfliktmotor det skapades om, och ett lås mot strategiska naturresursflöden, med kontrollen över dem från afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen. Jag tror det. Mm. Ja. Och det var här året då Ingvar Carlsson bestämde sig. En slarvigt skött benskada efter en tennismatch med livvakterna hade tvingat honom till lasarettet i Visby på sommaren. Ja, domen blev rehab i ett år innan hälsenan skulle vara återställd. När jag kom hem från sjukhuset hällde jag upp ett stort glas whisky och satte mig utanför sommarstugan och tittade på havet. Vad fan är det för liv jag lever? Då bestämde jag mig direkt där och då. Nu får det vara nog alltså. Dåvarande utrikesministern Anna Lind var den som lyckades locka tillbaka Ingvar Carlsson till politiken. Några månader senare mördades hon. Ja. Men 2003 kallar utrikesminister Anna Lind in honom för tjänstgöring igen. Hon vill ha understöd i kampanjen för euron. En kampanj han själv inte hann fullfölja. Ingvar Carlsson är mycket kritisk i Säpos bristande skydd av Anna Lind. Då. Mm. Det var ju konstigt. Mm.
De sa att det inte fanns någon hotbild, men hon var utrikesminister och ledare för ja-sidan i kampanjen, och vi vet ju att det finns galningar. Inte en gång till var min första tanke. Mm. Ja, Ingmar, han är inte riktigt inne på det där med den djupa staten av en eller annan anledning, får man väl anta. Det är väl ungefär som altanmedia som inte heller är så där våldsamt inne på det där. Nej. Ja, med viss automatik, om man är inne på det där med djupa staten, så blir det ju någonstans så att ja, men då finns det ju entiteter som uppenbarligen pysslar med telekominfrastrukturella frågor. Det finns de som håller på med kraftförsörjning till exempel. Det finns de som håller på med betalningsinfrastrukturen. Det finns de som håller på med banker. Och sen finns det en liten gäng, en liten liga som håller på med allt det där. Mm. De sitter märkligt nog högst upp också då. Konstigt som fan. Oh. Ja. Ingvar Carlssons bok handlar om hur döden plötsligt rycker bort människor och vilken effekt det har på de som blir kvar. Men det finns också långsamma sätt att försvinna på. Så är det ju. Ja. Som sagt. Mm. Ja. Carl Bildt, ja. Mm. Ja, klart att han har en nyckelroll, men han är nog inte, så att säga, han är politiker alltså. Han är på längre ner på näringskedjan helt enkelt, det är så. Ja, faktiskt. Mm. Finlands sak är ju vår som bekant, och rekordmånga ryssar flyr eller tar sig till Finland. Och ja, vad kan det vara för något? Är det så att den djupa staten finns i Ryssland till exempel? Ja, och nu kanske man har tyckt då att det börjar liksom dra ihop sig på något obehagligt vis. Ja. 6000 ryssar flyttade förra året till Finland, vilket är det högsta antalet på 30 år. Det visar siffror från Finlands officiella statistikkontor, Statistikcentralen, enligt Yle. Inte ens Sovjetunionens upplösning 91 så flyttade så många ryssar till Finland, och då landade siffran på 5515 personer. Totalt tog Finland under 2022 emot rekordmånga invandrare jämfört med tidigare år. Närmare 50 000 människor kom till landet jämfört med tidigare år, då siffran legat mellan 29 och 36 000. Mm. Siffran inkluderar inte flyktingar som har beviljats tillfälligt skydd, däribland nyanlända ukrainare. Mm. Vad konstigt. Undrar varför det är så för. Vad kan det här bero på egentligen? Det kan man fråga sig. Faktiskt. Ja. Det är ju lite udda kanske. Och en annan udda grej är den här Murhaf som inte fått pengarna för sina majblommor där alltså. Ja, vad konstigt. Och han har inte fått några pengar alls alltså. Från Majblommans riksförbund, skriver Dagens Nyheter. Vad är det här för typ av verksamhet egentligen? Är allt från produktionsled till... Vad är detta för någonting? Ja, det är lite udda alltså. Men man hävdar naturligtvis, som man bör göra som god svensk då, att ja, Majblommans riksförbund behöver dra av inkomstskatt och betala arbetsgivaravgifter. Ja. Så där ja. Ja, det är som det är. Man sålde alltså majblommor för 71,6 miljoner. Även det är en rekordsumma. Ja, man kan ju säga att den där verksamheten. Mm. Den lämnar i vart fall mig tämligen kall alltså. Mm. Makalöst jävla dumt alltså. Mm.
stackars Nasdaq som nu lägger ner utredningen kring kommunikationen av Ericssons Irak-rapport. Och Nasdaq Stockholm lägger ner utredningen kring telekomjätten Ericssons informationsgivning kring internutredningen angående Irak från 2019. Ja, Nasdaq som driver Stockholmsbörsen meddelar i slutskrivelsen angående ärendet att det avskrivs som vidare handläggning, framgår av ett pressmeddelande från Ericsson. Ja. Nasdaq anser sig inte kunna komma till slutsatsen att innehållet i rapporten varit sådant som en förnuftig investerare skulle ha utnyttjat för sitt investeringsbeslut, refererar bolaget. Ja. Jaha, de lägger ner sin egen utredning mot sig själva. Mm. Ja. Nasdaqs utredning berörde det faktum att Ericsson i mer än 2 år satt på slutsatserna i rapporten utan att offentliggöra dem. Enligt såväl EU som Stockholmsbörsens regelverk måste insiderinformation som är kurspåverkande offentliggöras så snart som möjligt. Ja, jag vet inte vad kan det här vara för någonting. Ska det gå till helvete för Nasdaq också? Tänk sig alltså. Är det inte klokt alltså? Vad blir det kvar av allt det här? Det kan man fråga sig. Det kan man fan verkligen fråga sig nu. Ja. Som sagt. Ja. Är det inte utredningsbart så är det ju inte. Nej. Precis alltså. Och ja. Vad ska jag säga egentligen? Calcutta, Calcutta. Mm. Indien. Ja, det är ju lite Gandhi redan. Så. Ja. Svårt att känna förtroende för de som styr kommunen, en insändare i Sundsvalls tidning. Ja, vad märkligt. Vad märkligt. Ja. Och vi kan väl säga som så att det måste nog till någon annan typ av förvaltningsstyrning under en rätt så rejäl övergångsperiod. Och för den sakens skull så kan man ju nästan säga att ja, det var väl någonting med de här krigslagarna, va? Var det inte något sånt där i händelse av man kan överlåta, just det, det var någonting med och, just det, man kunde överlåta det till främmande makt numera, så var det, ja. Just det, ja. Så det kanske kan användas i de här sammanhangen. Det vet man ju inte på det viset helt och fullt. Så där nu ännu alltså. Det kan det vara så? Jag vet inte. Är det någon som har sett något om det på Swebb-TV till exempel? Om det kan vara så de har tänkt sig? Jag vet inte. Riktigt. Det verkar konstigt. Jag såg att de sålde slut på lådvinet på Swebb-TV någonstans. Rusa förbi i flödet där. Det skulle komma nytt där då. Ja, bra. Ja. Mm. Som sagt, en annan typ av förvaltningsstyrning måste man nog ha i Calcutta. Mm. Och här är en insändare som är skriven av en gubbe som heter Stitch. Stickan heter. Ja. När ska den strida strömmen med skandaler ta slut hos Sundsvalls kommun? Under flera år har det ena efter det andra missförhållandet avslöjats av media. Skandalen är oftast kopplade till den administrativa eller politiska ledningen. Vad beror det på? Är det helt enkelt bristande kompetens eller är det någon form av storhetsvansinne? Ja, man kan väl säga så här, det har ju avslöjats i medierna och av media. Här förefaller det som att det vore fallet i alla fall att ja, det här med djupa staten inte riktigt, det har inte riktigt landat kanske, men det här skulle kunna, eftersom det är en anonym insändare, ja, pseudonymen Stickan. Mm. Dessutom. Mm. Ja, det kan ju vara något, ja. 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 I, ja, när ska den strida strömmen av skandaler ta slut, alltså i Sundsvalls kommun? Under signaturen Sticka. I en artikel som slagits in i 24/5 framkommer att det finns uppgifter om att Niklas Sevén
socialdemokrater försökt påverka den externa utredningen avseende jäv runt det tidigare kommunalrådet. En utredning där han själv figurerar. Ofattbart. Trots Sevens inblandning i turerna runt jäv och kritiken mot honom i den externa utredningen ser han ut att bli nominerad som nästa kommunalråd. Hur är det möjligt? Finns det inga oförvitliga socialdemokrater att välja? Svaret på den frågan är ju rätt så självklart, ska jag vilja påstå. Eller så rätt så självklart. Det är nog inte överlägset bäst i landet i Sundsvall, inte när. Det tror inte jag. Var det 1850 ungefär var han dök upp, löjtnanten? Ja. Han blev jävlar med motsvarande överste löjtnant eller kommendörkapten då. Snudd på studs. Det ser man. Ja. Märkligt. Ja. Trots Sevens inblandning i turerna och jäv och kritiken mot honom i den externa utredningen ser han ut att bli nominerad nästa kommunalråd alltså. Ändå. Vad säger det för någonting? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Ja. Även i den utredningen kritiserade kommundirektören alltså Johnny Walker verkar sitta ohotat på sin stol. Det är helt absurt. Hur ska vi invånare ha minsta lilla förtroende kvar för er som styr kommunens verksamhet? Ja, men det är kanske inte det som är meningen, att ni ska ha något förtroende då. Kan det vara så? Ja, jag tror att det kan vara så. För eftersom situationen är som den är så, ja, eller implicit så innebär det att då måste man byta ut allihopa. Det är ungefär som han MacGregor säger det, va? Just det. Den här översten där amerikanska. Han tycker man måste kapa hela det amerikanska försvaret. Och ungefär som det fungerar där ungefär som här, i den meningen att om det är så att säga det här med urvalsbefordran och sådana grejer, så innebär det att om man ska bli överste till exempel, då är det regeringsbeslut på det. Och så kan man ju säga så här, men är det verkligen riktigt det att det, om vi nu ska ha en, om vi nu kallar det för det, en opolitisk militär då, är det då jätteseriöst då att ha politiska tillsättningar på det sättet? Verkar det liksom klockrent eller? Och om man då, ja, om man då tittar då när han på det här ett av de senare klippen där han pratar med Donald Trump Jr. Donald Trump Jr. han är mer på business-sidan. Han har väl vissa idéer om det militärindustriella komplexets roll i de här sammanhangen. Och själv brukar jag ju hålla mig med det där exemplet som gamla generalen alltid tjatade om folk begrep hur det såg ut. Relationsmässigt alltså mellan generalstabskåren och försvarsmaterielverk, svängdörrarna där, då skulle inte några av de här frågorna finnas kvar som vi håller på att ägna oss åt nu alltså. Det är ju konstigt alltså. Men hur som helst då, så måste man kapa ner det här ordentligt, tycker Douglas MacGregor då, att man, ja, typ man får kapa någonstans där vid överste löjtnant major. Allt ovanför måste bort. De har uppenbarligen inte lagt sig vinn om att ordna upp det här på något vidare bra sätt. TV-generaler säger man om de som figurerar i olika mediala sammanhang. Ungefär som när militära underrättelsesäkerhetstjänstens chef då, Mustan där alltså, Donnan, börja snacka MeToo. Man kan väl säga så här att om på Jan Guillous storm mot rang dagar då, då var det väl Samuel Ulfsson, i verkligheten hette han Ulf Samuelsson, så det var ju ganska illa maskat det också, men ändå då.
Man kan ju tycka att det här, ja. Är det ett folkbildningsprojekt här, tror ni? Jag vet inte. Vi får se. Vi kanske får fråga någon sådär. Ja. Ja, man vet ju inte sånt här så noga. Faktiskt. Ja. Fantastiskt alltså. Kinas president Xi Jinping och Rysslands premiärminister Mikhail Mishustin inledde förhandlingar. Och ja, det här med Kina och Ryssland samarbete på strategisk nivå. Undrar om de upplever ett gemensamt problem med den djupa staten då, eller i alla fall så säger ju kineserna att de upplever som, det som att den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Mm. Det där är konstigt. Det verkar liksom gå ihop det här på något, ja. Ja. Som sagt. Och man kan inte hålla på och resonera i termer av köpa olja från MENA-länder och hit och dit. Alltså, det här strategiska spelet sker alltså i flera led i flera dimensioner samtidigt. Så man kan liksom inte se. Det här handlar om att den djupa staten vill komma åt de ryska naturresurserna. Det har alltid handlat om och ingenting annat. Och så vidare. Sen gör man olika åtgärder och insatser för att skapa effekter som man kan klä på då. Eller sminka till att vara någonting annat. Mm. Sådär. Och länderna i den nordatlantiska alliansen, alltså Atlantpakten, är faktiskt direkt involverade i konflikten i Ukraina på Kiev-sidan. Ja, och ett sånt ställningstagande i väst ökar markant hotet om en direkt militär sammandrabbning av kärnvapenmakter. Men det är ju sant. Det är ju sant. Sen att det inte är någon risk eftersom det är teater alltihopa. Det är en annan sak. Men den ökar ju definitivt så, det gör den ju. Mm. Det gör den. Ja, och som sagt, Kina spår 65 miljoner covidfall i juni i veckan. Mm. Det är ju lite mycket där, och de tycker ju som sagt det här är mycket speciellt med den här legacy. Det var som en svart hål när det gäller pandemin. Och covid hade väl funnits sedan mitten på 60-talet, va? Ja, och det gick inte att vaccinera, just det. Det var ju det. Och på hela taget så verkar det ju vara så att, eller det kan vi väl nästan säga, att dysfunktionella testmöjligheter eller dysfunktionella tester och statistik. Ja. Kokad bokföring så att säga. Mm. Just det. Och sen de här vaxen, ja. Det ska bli spännande att se de rättsliga efterspelen på det där. Men det lägger vi inga virologiska aspekter på än så länge. Det måste utkristallisera sig. Om det här är en stingoperation så är det den amerikanska militären som står som garant för det ena eller andra nu, vad det nu är de står för. Mm. Vi kan alla få utgå ifrån att det handlar om att skydda den amerikanska konstitutionen och den amerikanska befolkningen. Det tror jag vi kan vara rätt lugna för nu. Faktiskt. Ja, som sagt, de kan inte ens spå väder, men det här kan man räkna ut då. Ja. Men som sagt, det ska uppenbarligen inte bli massa uppvigling och grejer. Det ska bli nedlåsning vid behov. Mm. Vi kan nog säga att
den kinesiska underrättelsetjänsten i samverkan med en massa andra underrättelsetjänster nog har gjort sitt jobb, ja. Det kan vi nog vara rätt säkra på. Ja, och väst har satt kurs för att förstöra grundläggande normer och värderingar. Och mot den här bakgrunden är det viktigare än någonsin för andra länder att slå sig samman, säger då Ryssland. Och det finns väl inte så mycket att be för i den delen. Sverige som föregångsland. Om alla vore lika duktiga som svenskarna så skulle alltså ingen regnskog finnas kvar längre. Och det verkar ju bra jobbat av Miljöpartiet och de här då. För att få fram biodrivmedel skövlas regnskog, säger miljöforskaren Stefan Wichenius. Ja, det är ju konstigt. Sveriges höga reduktionsplikt skadar miljön. Sverige har under de senaste åren förbrukat en ansenlig del av världens totala biodieselproduktion. Om alla länder skulle göra som Sverige så hade det inte funnits någon regnskog kvar, hävdar forskaren Stefan Wichenius, som inte alls ser på reduktionsplikten som miljöfrämjande. Miljörörelsen, vad är det för någonting då? Varför kommer det sig att de har missat det här? Vad beror det på? Är det någon anledning till det eller är det bara slumpen kanske? Ja, tur är när. Ja, det är det ju när det kommer till förberedelse och omständigheter. Ja. Otur är. Ja, det är den oförberedelsen. Ja, vad ska man säga? En rejäl blåsning. Jag undrar hur mycket miljövetande akademiker det finns. Genusvetenskapare, HBQT. Alla skrattade åt de här professorerna i planekonomi som blev arbetslösa och fick sopa gatorna sen. Ja, de var inte speciellt mycket dummare än genusvetarna i alla fall. Det var de inte enligt miljörörelsen heller då. Det blir inte mycket kvar av det här. Går det liksom att få någon rättvisa i det här systemet på det viset? Det gör ju inte det. Jag undrar om under en övergångsperiod om det inte måste bli så att det blir lite förvaltningsdelegering helt enkelt. Jag tror det. Jag tror det blir så. Det verkar jättesvårt annars alltså. Och Finansinspektionens chef varnar svenska banker för att rädda krisande fastighetsbolag. Räddar de inte? Nej. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Hur går det till då när de här bankerna och fastighetsbolagen? Alltså de skapar pengarna där, ja. Blir det inte hål i balansräkningarna om de här krediterna havererar? Blir det inte det? Jag vet inte. Han kanske inte vet det, den här nya Danne Barr liksom. Som ny chef för Finansinspektionen hoppas Danne Barr att slippa rädda banker en tredje gång under sin karriär. Han uppmanar svenska banker att vara lite försiktiga med att ge nya lån till fastighetsbolagen. Och de här lånen som ska rullas vidare, de är ju som de är liksom. Ja, Danne Barr utesluter inte att bolag kommer att gå omkull. Vi kommer att få olyckor, säger han. Men tror inte på en ny finanskris. Nej. USA tar avstånd från inblandningen av väpnade angreppen som genomförts i den ryska regionen Belgorod, rapporterar BBC. Uttalandet kommer efter att Ryssland under gården uppgav att angriparna förintats och publicerar bilder på förstörd militär utrustning från väst. Framstöten över gränsen är en huvudvärk för Kreml. Det tär på regimens legitimitet, säger den brittiske experten Matt Galeotti. Och trots Folkhälsomyndigheten
att den uppmanar alla invånare över 80 att fylla på med sina vaccindoser mot covid-19 har bara hälften fått en spruta i år. I huvudstaden har bara 21% i åldersgruppen fått en påfyllnadsdos jämfört med 77% i Värmland. Tillgängligheten har skilt sig åt mellan regionerna, säger Johanna Rubin, utredare på Folkhälsomyndigheten i Dagens Nyheter. Och ja, en domare i New York har beslutat att rättegången mot USAs tidigare president Donald Trump ska inledas 25 mars nästa år. Misstankarna summerade i 34 åtalspunkter gäller bokföringsbrott. Donald Trump nekar till anklagelsen. Rättegången kommer äga rum i mitt i nästa års primärval inför presidentvalet. Under dagen väntas möjliga konkurrenten Ron DeSantis lämna besked om sin kandidatur. Det var Svenska Dagbladet, fyra nyheter. Det viktigaste idag tyckte de det var. Ja, det får man väl säga. Det är väl i alla fall ganska klart var det är på väg någonstans och vad som håller på att hända. Det kan ingen missa nu. Nej. Faktiskt alltså. Och under den här cyberattacken mot ABB den 7 maj så blev data stulen alltså. Och det här berättade man igår då. Det här är ett arbete nu som man gör är att försöka identifiera och analysera naturen och omfattningen gällande den här datan då, påverkade datan. Och ja, det där är nog lite speciellt, ja. ABB blev bestulna på data vid cyberattack. Ja, man kan ju säga att det kan ju vara flera olika parter inblandade i det här. Faktiskt måste man ju kunna dra det till. Ja, det är som man, om man anlitar ett vaktbolag och sedan hör att det har varit inbrott hos vaktbolagets kontor liksom. Mm. De har hand om säkerheten överallt med sina system också. Nu går det undan minsann. Ja, bevis säkrades. Ja, ja, man vet ju inte faktiskt. Kallsvetspärlorna glittrar i försommarsolen helt enkelt. Ja, det är men lite åt det hållet i alla fall. Måste man nog tillstå. Faktiskt. Mm. Och vad ska vi säga? Det här med Brasilien och Lula och har det varit i säcken och kommit på sig? Är det planerat? Vilka företag finns i Brasilien? Vilka utgör den industriella ryggraden i Brasilien? Som sagt, det är vad det är. Och varken mer eller mindre. Ja, ja. Vi kan väl konstatera att Ryssland är sådär lagom pigga på Polen just nu. Och man planerar att införa tillträdesförbud för polska lastbilar. Och det kommer bli en ekonomisk tragedi för många helt säkert alltså. Men det måste ner på den nivån det här. Det går inte det här med att länder ska föra krig och folk inte, av anledningar som folk egentligen inte begriper. För det har alltid varit så. Och det får vara slut med det nu. Det är bara så. Blir det världskrig? Nej, det blir inget världskrig. Det är helt jävla säkert. Det har varit helt säkert. Hur länge som helst alltså. Och Ungern är ju inte så intresserade av Ukraina och Zelensky. Och ja, de blockerar vapenleveranser nu. Och det får man väl säga är bra. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Alltså,
det här blir ju bara mer och mer desperat för den djupa staten nu. Och det är inte så mycket att säga egentligen i den meningen. Och de måste göra falskflaggor nu. Och de här falskflaggorna är ju rena katastroferna som är... Det är ju rena skämtet alltså. Ja. Och de flesta vet ju liksom att det här är ju ett... Ja, vi har ingen statsapparat värd namnet. Jag menar, det är ju inte så att det är så där jävla korrupt i USA. Och sen är det mycket bättre här. Det var inte den enda vi började, tror jag. Jag tror det började tvärtom med börsaffärer. Och sånt där, om vi ska mäta den tiden, efterkrigstiden alltså. Det här är som det är alltså. Men det är Rothschild som bestämmer ju, och rymdödlarna och judekonspirationerna och allt det här. Ja. Alltså, man undrar ju när folk börjar köra de argumenten nu. Man undrar faktiskt allvarligt talat hur det är fatt. Jag menar, men varför ens bemöda sig och kommentera eller någonting på, ja, till exempel min sida? Varför ser man inte till att plocka ihop det här och gör då liksom en exponera Rothschild? Förklara vilka skeden och vilka händelseförlopp som ligger till grund för vad i det här. Och glöm för fan inte brevduvorna liksom. Nej. Det här, ja, som sagt. Som sagt. Ja, att få en rättvis rättegång i ett land där en nationell säkerhetsrådgivare säger att det handlar om det svenska rättssystemet. Är det någon som på allvar tror att det går inte så bra i USA, det märker vi ju. Men i Sverige går det bra. Ja, vi har ju oberoende utredningar också, så jag vet inte. Men är det klart? Ja. Och som sagt, det är likadant i Sverige som i USA. Hur många orättvisa domar har vi sett alltså? Där man struntar i våldsoffret och bekymrar sig över gärningsmannen och så vidare och så vidare och så vidare. Eller man ska skicka överklagan till Molon, landet mellan fantasi och verklighet, tyckte en gång då Ekobrottsmyndigheten att jag skulle göra när jag ville ha ut en handling därifrån på någon annan. Alltså... Ja, men man kan säga att det är ordentligt riggat alltihopa nu. Det är inte så mycket att be för, faktiskt alltså. Ja, och det militära är alltså vad som kan göra skillnad i det här. Men där har vi ju en politisk militär, så det liksom blir ju ingen hit. Det är ju liksom ingen förväntas att de skulle ha någon annan lojalitet än vad de har haft hittills. Det går ju inte. Det kommer helt enkelt inte att fungera. Ja. Och för att militären ska komma in på scenen fordras alltså att allmänheten ser och har sett det vansinne som händer. Det är viktigt att människor tar del av det här eländet alltså för att sedermera aldrig tillåta det komma tillbaka. Och när man är beredd sen då tillsammans med militären börjar rensa landet, det är också då militären är accepterad och som den kraft befolkningen vill se i den här situationen. Det måste finnas någon form av entitet som faktiskt står för det rätta. Och därvidlag så har vi nog rätt så anfrätt, eller moraliskt anfrätt, statsförvaltning. En sån i alla fall. Så det tror inte det. Så det kan nog bli tal om att så att säga fördela ut graserna lite. Ja, ur ett förvaltningsperspektiv. Så kan det nog bli. Ja. Att det är, ja, för befolkningen mot de illasinnade krafterna som härjat fritt under, ja, all tid vi minns eller all tid vi kan se egentligen. Och då är det ju som det är nu här. Och ja. Vad ska vi annat säga liksom?
Och i USA har man ju till exempel en situation där FBI säger att de tänker inte lämna ut något dokument som finns om Joe Biden då han var vicepresident. Dokument som har efterfrågats av den övergripande kommittén i kongressen. FBI som tillhör det kriminella syndikatet naturligtvis då vill naturligtvis inte lämna ut en medlem av syndikatet för att visa på dennes försyndelser. Ja, och det där är inte särskilt acceptabelt kan man ju tycka då alltså. Ja, vad ska vi säga? Vi måste stämma in de här alltså, stämma in FBI för att få till ett utslag om hur man ska gå vidare med de här efterfrågade dokumenten alltså. Ja, men den processen kan ju hålla på i 100 år. Ska man vänta då till man har, eller? Eller så väntar. Och jo, han verkar ju krasslig som sagt. Och är det så att det här är ett folkbildningsprojekt grundat på en stingoperation? Ja, då är det ju det. Det kan inte vara så långt kvar. Faktiskt. Nej. Jaha, och John Durham ska vittna inför kongressen imorgon. Och en sak som är säker i alla fall att det kommer fram flera omständigheter som inte gör livet så där väldigt mycket lättare för den djupa staten. Alltså. Nej. Och Bill Gates då? Ja, vad ska vi säga? Att han inte betalar licensavgifter till Ericsson, det är fel. Det gör han. Det gör han, ja. Ja. Och underrättelseporslinjen kommer sluta ta DNA på illegala invandrare som passerar gränsen från den 31 maj. Ja. Och det gör det lättare för de kriminella kartellerna att ja, forma fejkfamiljer och genomföra barnhandel i ännu större omfattning. Ja. 350 000 ensamma och minderåriga har redan passerat gränsen sedan 2021. Och 85 000 av de här är små barn alltså. Ja, det vet ju inte jag alltså. Men det är så bra. Kan militären acceptera det bara? En sak i alla fall helt säkert, det här är dokumenterat nu. Allt som har hänt. Det är helt säkert, ja. Och Ron DeSantis och Elon Musk. Ja. Jag tror att det är teater i teatern, ja. Det tror jag. Faktiskt. Spännande. Jaha. Och... ja, FBI säger att de kommer inte släppa de här 6 januari övervakningsvideor för det skulle ja, visa för många undercover government agents och informatörer. Ja, det är ja. Så, ja. Ja, men det är ju bra. Det är ju bra. Och de som tjänar på det här i Moskva säger Hultqvist, ja. Hultqvist. Ja, jag vet inte. I en artikel i DN uppges att deadline för Sveriges NATO-medlemskap kan flyttas fram till ett möte i Washington i april nästa år. Helt ny för Peter Hultqvist i den här uppgiften att göra honom förbannad. Det är anmärkningsvärt att man ska börja läsa i tidningen om regeringens planer på att förändra målsättningen när det gäller tidsplanen för vårt NATO-medlemskap. Det skulle ju aldrig komma med i det i NATO så länge han var kvar. Så, levde andades eller hur sa han nu då? Men så var det väl. Jag vet inte. Ja. Konstigt. Men enligt militär- och regeringskällor till DN. Jag förstår inte riktigt. Är det någonting som militären ska ägna sig åt? Det här har inte en pressavdelning som ska... Men det kanske är fel. Ja.
orosmånen tornar upp sig på den svenska NATO-himlen. President Erdogan ser till exempel ut att kunna behålla makten i Turkiet och därmed greppet över Sveriges säkerhetspolitiska framtid. Ett nytt datum och ny plats för inträdet uppges istället. Det är NATOs 75-årsjubileum i Washington i april nästa år. Ja, det kan man ju tänka sig. Ja, det verkar ju lovande det här alltså. Och ja, Peter Hultqvist kallar Sveriges NATO-medlemskap för ett gemensamt projekt. Vi tycker det är anmärkningsvärt alltså att man ska läsa i tidningen. Ja, det är speciellt alltså. Han fortsätter med att säga att varken han eller någon annan opposition hade hört en talas om den nya tidsramen med Washington i april nästa år förrän det stod i Dagens Nyheter. Försvarsminister Paul Jonsson, Moderaterna, sa igår till DN att NATO-mötena med stats- och regeringscheferna som det är i Washington nästa år ökar det politiska momentumet i alliansen och det viktiga anhalter för NATOs utveckling. Ja, som sagt, just, och det är ryssarna är de enda som tjänar på det här och det, på den här splittringen. Just nu arbetar USA hårt för att få med Sverige i försvarspakten, men med en ny president kan det bli annorlunda. Ja, det är inget märkligt att ha en plan B, men man måste fundera igenom det noggrant. Vi har inte deltagit i några diskussioner om att förflytta det här till Washington. Det borde ha tagit det här med oss i en djupare mening, säger Peter Hultqvist och tillägger. Vi har en del att tillföra i den här diskussionen. Ja. Hultqvist avslutar med att han hoppas att kommunikationen med regeringen ska bli bättre. Han höjer samtidigt varningens finger. Den enda som tjänar på en sån här splittring och brist i kommunikationen, det är Moskva, och det måste man ha väldigt klart för sig, säger han. Ja. Jag tänker om det där är koordinerat. Det vore ju för jävligt dumt alltså. Eller? Ja, kan det vara så? Jag vet inte. Ja, det är en del som ska in i det här. Och MTG kräver att Epsteins kundlista släpps och undersöker hans kopplingar till Clintons. Ja, det där är ju konstigt alltså. Konstigt. Bill Clinton har flugit en hel del, ja. Inte bara Bill Gates, alltså. Nej. Och det här G7-mötet i Hiroshima där, det, ja, det är ju som det är, helt enkelt. Jag vet inte vad vi ska säga. Jo, men det blir ju lite halvjunsigt, om man ska säga. Som sagt, det är svenskt just nu överallt. Och det är rätt så speciellt. Det drar ihop sig big time. Det måste man ju säga. Och det här är fantastiskt alltså. Hela världen vrider sig in mot Sverige. Ja. Och i Oslo dyker upp en båt. Världens största krigsfartyg. Det är 333 meter långa amerikanska hangarfartyget USS Gerald Ford. Ja. Konstigt alltså. Ja. Fleeting being, ja. Ja, vi kanske seglar in i Östersjön också rent utav. Men jag vet inte, kommer hon in genom Stora Bälten där? Ja, det vet man ju inte. Faktiskt. Ja. Det drar ihop sig alltså. Och Ukrainas talman vädjar om att Ukraina ska få Gripenplan och Archer-pjäser.
Ja, vad kan det bli av det här egentligen? Konstigt alltså. Och sexbrottsdömde Rolf Harris är död. Ja. Kände han någon vid brittiska hovet eller? Det kanske han gjorde. Ja. Kände han någon annan med samma läge? Han kanske kände Epstein. Nej, ja, nej, kanske, men han kanske kände Robert Maxwell. Nej, det kanske han gjorde. Ja. Och han kanske kände den här Jimmy Savile också. Ja. Men han kände i alla fall prins Charles. Det gjorde han ju. Ja. Och ja. När Harris och Savile, de kände ju varandra också. Ja, jag vet inte. Det där är nog lite speciellt nu, ska jag vilja säga. Inte så jävla lite heller, faktiskt. Ja, som sagt. Det finns en växande känsla av att vi är på väg upp till första krönet på en berg- och dalbana, liksom. Mm. Det är liksom så det känns. Det drar på. Ja. Mycket, mycket speciellt på hela taget, vill jag påstå. Och Erik Thedéen, styrräntan är det viktigaste verktygen. Jag vet inte. Är det någon som fortfarande tror på det där? Varför inte sopa upp den till 500% och se vad som händer igen då? Oh, nej. Ja, det är märkligt alltså. Och Ukraina vill ju ha F-16-plan. Mm. Det är nog lite halvtokigt det här, skulle jag säga. Ja. Som sagt. Och alla 15 Arizonas counties har fått en skrivelse från en senator, Borelli, om att de inte kan använda maskiner under 2024 års presidentval. Men ja, det är väl som det är. Det är som det är, som sagt var. Speciellt. Ordentligt speciellt också, vill jag påstå. Och ja, det håller ju på liksom, och vi är precis över krönet nu på något vis. Så, men sen så kommer det ju nedförsbacke. Och då kommer det gå väldigt fort. Sådär alltså. Får man ju säga. Ja. Svensk politiker misstänkt för grovt barnpornografi brott. Undrar om det är utbrett det där. Det här med hållhakar, är det någonting? Och då är det, lär ju vara sådana saker som är en del i bilden. Ja, konstigt. Märkligt alltså. Mm. Ja, jag vet inte hur illa det behöver bli, men det måste bli jävligt illa tydligen. Faktiskt. Och Erik Thedéen måste däremot avslöja vilken boränta han själv har. Ja. Men det kanske han räknat ut redan innan. Ja, det här med bankanställda som har lägre lån eller ränta på lånen. Jag vet inte. Mm. Skulder efter höga elräkningar fortsätter att vara ett ökande problem för både privatpersoner och företag. Kronofogden hade hoppats på en tillbakagång i antalet ärenden jämfört med hösten, eftersom elpriserna gått ner och elstöd har betalats ut. Men så ser det inte ut. Nej. Vad beror det på då? Är det för att systemet kanske är skuldmättat, tror? Kan det vara det? Nej, jag vet ju inte det, men varför pratar de aldrig om det för? Nej, det är ju jättekonstigt faktiskt. Ja. Göteborgsandan.
Ledningen åkte på lyxigt spa mitt i mutskandalen. Goda gubbar liksom. Ja, jag vet det fan alltså. Jag vet det fan. Mm. Det är helt snurrigt alltså, måste man säga. Mm. Och FBI-utredningarna mot Clinton lades ner innan valet. Ja, 4 pågående brottsutredningar. Ja. Konstigt. Vad kan det bli av det här, tror ni? Jag vet inte. Det kan bli vad fan som helst. Nej, det kan inte. Det kan bli en enda sak bara. Och det är ju lite roligt. Det är trevligt alltså. Ja. Och med det, kära vänner, så tror jag väl vi kan väl hålla det här nu lite nu. Faktiskt. Det är en hel del redan här. Och som sagt, jag vet inte. Alla är ju, nästan är alla sådana där, eller Bergdalbanan är ju så att det är någon platå liksom där man, ja, just ett sådana tågsätts, en tågsätts längd ungefär. Mm. Ja, vad ska man säga? Helt otroligt alltså. Och ni är helt otroliga. Ja. Trots att en liten grupp människor på ett brutalt sätt alltid lagt sig i alla andra människors inre angelägenheter och tillvaro för att få total kontroll. Nu har vi ju brutit det här. Och det här är något helt annat. Och nu är vi nog där uppe ungefär där det här lilla tågsättet över Bergdalbanan är. Rullar sakta framåt. Mm. Ja, nu kommer det spännande tider. Nu kommer det spännande tider. Det kommer att bli en brinnande juli. Det kommer att bli. Och det kommer att bli en tempoökning som heter duga i juni. Och sen får vi väl se. Mm. Det här med den här förvaltningsrätten som kan överlåtas. Ja, det är som det är. Det kan man säga. Kära, kära vänner. Med det så tackar jag för den här onsdagens uppmärksamhet. Och ja, får väl önska er en trevlig pig lördagskväll. Så hörs vi väl i alla fall senast på fredag. Det gör vi. Okej, trevlig helg. Hör upp sig, men trevlig kväll i alla fall.